Men alltså KB, vi ska tävla i Stockholms veteranmästerskap. Vi ska inte vara med i VM i Berlin i häcklöpning. Ska man göra något ska man göra det ordentligt, Hege. Auktoriserad taktcoach. Värsta grejen. Du vet, vanliga tränaren, han fixar tekniken och det där. Och så kommer den här snubben in och fixar rytmen. Och det är ändå 50% av häcklöpning. Tjena. Robban, går du hit? Ja. Sedan Sammans världskurs så är det obligatoriskt skitjobbigt. Mm. Lycka till. Speciellt du, Inge. Kör hårt. Gå in och kolla. Vadå speciellt du, hej? Kom. Vad vill ni? Ja, hej, hej, hej. KB, Hege. Nej, vi ska ju köra lite sån här veteranhäck. Och så har vi ingen, du vet, taktkänsla. Det går bra för dig, men du är för kort. Du ska vara minst 1,77. Och häckarna, de är 106 centimeter. Så jag menar, det går inte. Men det här är ju bara en rekommendation med 177 centimeter. Och dessutom är häckarna 106,7 centimeter högre. Okej, jag är inte van att träna för lurade. Men idag, jag är på bra humör. Okej, nu kör vi. Ni ska föra först över din vänster fot, för det är den som kommer att leda när ni kommer till häcken. Häck. Och tja, tja, tja. Förstår ni mig? Ja, bra. Då tar vi det en gång till. Häck. Och tja, tja, tja. Häck. Och tja, tja, tja. Okej, what is it now? Det var jag som spelade Allan. Allan? Who the fuck is Allan? Jag menar, ni går för snabba. Det ser ut som häckarna springer ifrån dig, Häggy. Ja, men jag går precis när du chatchar. Ja. Leendet. Tänk på leendet. Det är roligt att springa häck. Säger dig, det är roligt att springa häck. Det är roligt att springa häck. Bra, nu tar vi om det här. Och en gång till. Tänk på kungen, tänk på prinsen, tänk på lilla Daniel. When the rumble rhythm start to play, dance with me. Like the lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. Nej, ställ fram häckarna nu, alltså jag pallar inte med den här skiten. Okay. Kan vi inte springa lite riktig häck någon gång? Jag tycker det känns bra, det är bara mitt sista steg här som jag måste finns här. Men... Vill du köra hardcore, Ege? Okej, vi kan köra hardcore. Hur många häck finns det i en löp? 10. Alltid 10 häckar. Hur långt är det mellan häckarna då? 9,14 för män, 8,5 för kvinnor. Och för dig? Någonstans mitt emellan. Ja, i de korta häckloppen, ja. Men på 400 häck. Det är 35 meter mellan häckarna. Damernas världsrekord. Jordanka Donkova, 12:21 från Bulgarien, satt 20 augusti 1988. In your face! That's it! Fått nog! Jävla amatörerna! Friidrottarna! Du ska gå och ta en muffin istället. Ja, det är som jag brukar säga. Onda stress. Semester utan stress.